För 1,5 år sedan tränade han kickboxning och träningssimmade med sina kompisar i simlandslaget. Men livet i Damaskus förändrades från paradis till verklig mardröm. När hans skola och hem bombades och en nära vän sköts ihjäl av en prickskytt visste Amir att han var tvungen att fly. Och han skulle få nytta av simträningen. Han hade inga pengar att betala smugglare, så efter flera dagars flykt nådde han Turkiet. Väl framme vid kusten la han sina få tillhörigheter i en ryggsäck som han sen i sin tur fäste i en gummislang runt midjan. Och sen gick han ut i Medelhavet. 7 timmar i strömt vatten simmade Amir mot Grekland och nådde ön Samos. Nu bor han i Sverige och delar ut post. Ikväll är han här för att dela ut priset till årets prestation. Amir Metr! Sport is so important in life. Sport can help you survive. During my last time in Syria, I could not go to school, but sport was what I lived for. I did all kinds of sports, but swimming and kickboxing were my big sports. In my country, I was a champion in kickboxing. Well, I know it's a crazy idea to swim, and I would not suggest anyone to swim. It's extremely dangerous. But for me, it was my only way to reach my goal, Sweden. Thank you. My will to get a new save life was so strong. I'm very thankful to Sweden and the Swedish people that have helped me to get a new life. Peace for the world. Och de nominerade är... Där har de iväg. Sara Sjöström, simning. Sara Sjöström sätter högsta fart. Trots favoritskapet som obesegrad under 2 år på 100 meter fjäril. Satte Sara nytt världsrekord och vann OS-guld med nära en sekunds marginal. Alltså det är ju kross! Och Sverige har sitt första OS-guld! Henrik Stenson, golf. Henrik slog Tiger Woods gamla rekord och skrev historia på The Open Championship med segerresultatet 20 under par. Henrik Stenson vinner. Samtidigt tangerade han det bästa segerresultatet i en major genom alla tider. Jenny Rissveds, mountainbike. Nu ser det ut som att Jenny kör på här nu. Jenny vann OS-guld. Olympisk mästare! Hon skadade sig före loppet, tappade kedjan i loppet. Tappat kedjan har gjort. Men ändå, yngst av alla, vann hon överlägset. Jenny Rissveds kör för guld i Rio de Janeiro. Lisa Dahlqvist, fotboll. Trots psykningsförsök från USA:s målvakt sätter Lisa den avgörande straffen i OS-kvartsfinalen. I samma avgörande läge i semifinalen mot Brasilien på ett fullsatt Maracana är Lisa precis lika iskall. Sverige är i OS-final. Vi ska se här. Vinnaren är Jenny Rissveds. Jenny Rissveds sa själv att hon mest var i Rio för att se och lära. I själva verket var det de andra som fick se och lära. Trots motgångar både före och under loppet utklassade hon till slut alla och tog Sveriges första cykelguld i OS på 40 år.
Tack så jättemycket. Frågan är ju varför ni står upp och klappar när jag kommer då. Jag är bara 22 år och hur många år har inte jag kvar då? Och också alltså, när jag hör om vad du har gjort, så helt ärligt så vet jag inte vad min prestation är i jämförelse med det. Stort. Det har varit ett 2016 var ett händelserikt år. Jag fick reda på att jag skulle få åka OS i slutet av maj. När vi började säsongen så var det inte, vi hade ingen OS-plats i Sverige, så att jag och min storbror, vi reste fram och tillbaka land och rike runt tillsammans med mitt team också. Har jag rest fram och tillbaka och med hjälp av mina kollegor från svenska landslaget samlat ihop poäng, och jag fick en OS-plats och jag lyckades vinna OS. Det är jättestort och jag har jättemånga att tacka. Men framförallt skulle jag vilja tacka min mamma och pappa som har gett mig en trygghet och en bra start på min karriär. Och det har gjort att jag kan stå här idag. Och tack så jättemycket.